Jag ska bestämma längdskalan hos två stycken trianglar som har olika storlek men samma form. T2, den här, är en avbildning av T1. Så det här är verkligheten. Så verkligt före mål. Sådär. Så skriver jag då kvoten för längdskalan. Det är alltså längd på avbildning genom längd i verklighet. Sådär. Och då vet jag längd på avbildningen, den är 4,5. Och längd i verklighet, den är 6,0. Och då har jag redan slagit det. 4,5 delat med 6, det är 0,75. 0,75. Men nu för längdskalan så brukar man skriva det här som ett rationellt tal. Alltså en kvot av två stycken heltal. Så ska stå ett tal här och ett tal där. Så då vill jag göra om det där då till ett bråktal. Och då trycker jag på den där knappen. Så, då får jag 3/4. 3/4. Så längdskalan är 3 delat med 4.